Men har du satt dig själv, Signe? Snyggt jobbat. Behöver du ha vantar idag? Nej. Hur sätter man fast sig i bilen då? Var ska armarna vara? Var ska armen vara, Signe? Vill du visa? Här. Eller så visar mamma. 1, 2, 3. På armen. Här. Uff. Den andra. Var ska vi åka? Till. Oj, där. Ska du ha den?